Hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt på min kanal. Och idag ska vi, vi kör på Marcus Nyman Stamsites karta My Life in Minecraft. Och länk till världen kommer ligga i beskrivningen. Vi ska, vad heter det, leta efter lite material här, hade vi tänkt. Så, där fick vi lite. Och lite kol. Det behövs alltid, som sagt. Länk till världen kommer faktiskt finnas i beskrivningen. Så vi tänkte att vi skulle börja med leta upp lite material. Underbart. Kan vi slänga ut då? Hej. Jaha. Där nere fanns det tydligen hunds med. Så då. Jo, här måste det vara. Ja, men vi kan åka upp och lämna. Så jag har fixat railen off camera, för den var ju lite sönder. Och jag har frågat, så jag har tillgång till att spela in på denna världen. Jag frågade han häromdagen. Så. Vad har vi där?
Jaha. Så. Jag känner tanken att vi ska fixa... Härvid hade jag tänkt. Ja, här. Då behöver man en... Två, tre. Nej, en två har varit. Så. En, två, tre. En, två, tre. Men hur många sådana har vi då? Fyra. Då behöver vi två till. Nu ska vi se. Vi tar en liten paus här. Ja, nu var vi tillbaka här. Nu har jag tillverkat det. Nu ska jag bara koppla in att med. Där i alla fall. Så. Då får man nog. Som man fått sätta ut facklarna. Men inser jag att de har faktiskt tagit slut. Jag har bara redstonefackar kvar. Jag kan inte sätta typ. Ja. Och så gör man en liten specialare här och där. Och sen den. Nej. Sen sätter man. Men. Och så släpper man där. Då skulle man ha den där typ. Skulle man behöva dra den. Så då. Nähä. Måste vi alltså. Och sen gick jag. Så satte jag där.
Sätter vi upp den där. Nähä. Där då. Mm. Och då får man... dra igen. Typ så. Sitta. Så. Nu är det inkopplat så långt. Här har vi.
Fächer man da raucht. Das gewinnt der. Sen. Lägg igen där igen då. Så långt. Och sen bara tar man. Kör bra. Dit här för. Då får man. Eller får jag ta och gräva ner han. Oj. Där är färdig. Nej. Det blir fel. Vi får göra en workbench. Så. Och så sätter vi den här någonstans. Och sen. Slabs. Oj. Nej. Det blev inte bra då. Därifrån. Hopp. Ska vi se. Hur ska vi då kunna. Ingen aning. Vi tar och. Här har vi ett hörn. Det kan vi också lägga igen. Så vi kan göra så här så länge tills vi har kommit på en lösning så kan vi faktiskt ta och lägga igen här. Så. Oj. Aha. Så här. Ja. Fullt. Inventory med. Igen. Som vanligt rättare sagt. Så gör vi då. Nej. Där tar du en slut och. Vänta, nej. Jag har mer på mig. Något vänster ska vi kunna fixa det där, men så är det bara
frågan. Hur? Ja, sen kör jag ju med 90 GQs Resupack med. Vad var han? Nej. Detta gillar vi inte. Vi måste... Den är tomast. Så. Måste ha... Men... Ja, frågan... Har jag... Nähe? Så... Äta först... Oj... Men... Nähe? Nu ska vi se vad vi kan ta oss. Så. Där. Och då. Så. Detta var inte så... bra. Där. Där. Sen. Tre ljus. Där. Det fattas en del här, ja. Nej. Ja, men ni får inte glömma bort att tumma upp klippet. Så, nu var det fixat så långt. Hä? Nej! Behöver tryckplattan. Nej. Den ska vara ungefär där, va? Ja. Och då... Där har vi ljusgrå vit. Den och ljusgrå färg. Då ska vi ha ljusgrå. Och sen ska vi ha bläckfisken där. Nej. Hallå, ja. Svart. Oh. Ja. Nej. Ljusgrå. Det märker vi i sådana fall. Strax. Det är vad det är för färg. Det är grå. Nej.
grå. Då kan vi lägga i ja, jag hade ju det där så så ska vi bara laga lite här så att man kan börja ljusgå så snart så är det en, kan man börja gå här igen. Vi behöver göra två kistor. Jag har för fasen inte ens material på mig till det. Ja, men nu är det för jag får ta och fixa det här off-cam till nästa gång. Men glöm inte tumma upp klippet, kommentera, prenumerera så ses vi ett helt nytt avsnitt imorgon på min kanal. Så ni får ha det så bra så länge. Hej då.